Alltså hörni, den här soluppgången var inte helt dålig. Nu var den, jag hann inte ens filma när den var som vackrast. Shit vad nice. Ja, dags att åka tillbaka till Marbella. Helt enkelt. Ni vet, det är inte min favoritplats, men nu kör vi. Eller södra Spanien, jag ska inte bara vara i Marbella. Men jag ska faktiskt dit. Jag har en killkompis till mig som kommer att hälsa på, som jag ska hämta upp och som ska resa runt med mig i Spanien, Portugal, vilket kommer bli väldigt spännande. Men mer om det sen. Så ja, nu kör vi helt enkelt. Och så hoppas jag att jag kan parkera på en av mina favoritplatser i Marbella. Det är inget roligt att vara i södra Spanien. Jag är sjukt trött på det här. Jag har inte ens varit här en vecka liksom. Åk inte till södra Spanien med van på högsäsong. That's all I can say. Eller åk inte ut överhuvudtaget. Alltså det är liksom, det går inte att hitta parkeringar typ någonstans för det är fullt överallt. De har bara satt upp fler skyltar att man inte får stå. Nu är jag borta vid Torremolinos, alltså ganska nära Malaga flygplats. Och då står det att man inte får stå här, men det står bilar här ändå. Så att, men nu har jag parkerat tillfälligt liksom längs vägen och sitter och jobbar för att jag måste vänta på att alla åker. Men nu blir det liksom inte möjligt förrän 11 på kvällen typ. Och anledningen till att jag är här är för att min kompis landar ju i Malaga, så att jag kände att jag ville vara nära och jag ville parkera någonstans där jag inte behöver flytta på mig varje dag nu. För att jag har en hund som är väldigt stressad. Jag vet inte, det kändes som att det gick så mycket bättre och bättre och bättre, och senaste 3 dagarna har bokstavligt talat varit skit. Förlåt för min extremt dåliga energi till er just nu. Men det kan inte alltid gå uppåt. Så är det, och jag måste försöka tänka på att tiden kommer lösa det.
Jag kämpar och kämpar och kämpar, men just nu de här dagarna har bara varit som att vi är tillbaka på ruta 1 typ. Vilket har varit skit jobbigt. Och det var fyrverkerier i förrgår natt. Och det var ett midsommar och men alltså det har ju hänt väldigt mycket liksom, så det har varit väldigt mycket för henne, så det kanske är det också. Men i alla fall, jag har tagit mig igenom Marbella och Fuengirola och är nu i Torremolinos och ska vänta här nu kommer hänga här tills min kompis kommer helt enkelt. Och sen så blir det lite resa runt igen. Men då ska vi upptäcka lite nya platser. Så det kommer bli jättenice. Men jag ska bara bort från den här kusten. Jag får panik. Vanlife i södra Spanien på sommaren. Big dono! Hörni, nu jäklans händer det grejer här och jag har sagt i säkert 5 timmar att jag måste börja filma och jag har liksom inte gjort det för det har varit lite mycket och lite stressigt. Men en liten sneak peek här i spegeln så har jag bytt plats. Jag är på min favoritplats som ni såg i förra videon, som är vid Caminito del Rey. Och min van är, det ser inte jättekaosigt ut nu, men jag såg inte golvet för 10 minuter sedan. Nu är allting här framme i fören. Här. Jag har köpt massa grejer som har kommit hem till mina kära vänner Frida och Andreas. Jag har varit och hämtat typ 7 paket, varav en helt ny toalett, för min håller på att gå sönder och jag tycker att den är alldeles för liten. Gud vad det blåser. Och min kära vän Tim här ska bo med mig i vanen och resa med mig en stund och prova på vanlife. Så jag håller alltså på att röja hela min van nu för att vi ska få plats 2 personer här inne och en hund, vilket kommer vara väldigt intressant. Jag har också tält. Han har också bott på hotell. Så ja, det här kommer bli jätteintressant. Det kommer bli väldigt intressant. Jag har ingen aning om hur det här kommer gå. Men det kommer i alla fall bli kul. Det blir resesällskap. Jag ska visa han de bästa platserna i Spanien och Portugal. Så nu håller jag på att städa. Det kommer vara väldigt intressant hur vi ska få plats med det här. Are you excited for van life? Yes. Yes. I don't know how to speak Swedish. You have no idea of what I'm saying. I can say so many different things about you and you have no idea what I'm saying, which is good. But you Good don't, for you, maybe. Yeah, you didn't bring too much stuff though, which is good. So I might be able to fit in the van. So that's the mission. Att få in alla hans grejer här och få ut mycket av mina grejer härifrån. Och så kör vi. Det blir skitkul. Det här blir jättekul. Det kommer bli spännande. Så ja, det blir lite annat sätt att resa på nu och det kommer bli jävligt trångt. Och jag måste vara smart för jag kommer inte orka liksom hålla på och rodda för mycket. Så roddandet, here we go, och så ja, ser vi hur det här går helt enkelt. Okay, so while I'm doing the champagne for you, we're gonna talk about the shit. Okay. Like the shit, like, you know, number 2 in the toilet. Okay. Let me have it. How do you do it? So it's 3 in this van. There's 3 different ways of taking care of your shit. Number 1, you find a public toilet. That's a pretty good option. Yeah. Number 2. Number 2. Number 2. Yeah. You do it outside,
But you have to be a responsible van lifer, which means you have to take care of your shit outside. You can't just leave it because there's dogs and people going around. You don't want people stepping on your feces. No, and you don't want your dogs to roll around in it. Okay? But you don't want to roll in it yourself, you know what I mean? I very rarely roll around in the woods, but it might happen after all of this. And number 3, option number 3 is that you do it on the toilet, but you put a plastic bag under the seat. You sit down like on a normal toilet. You do your thing. You do your thing. Thanks for the example. Yeah, and then when you go out, you pull the plastic bottle, the plastic bag. You just tie it together, and you just took care of your shit very easy, very fast, and you throw it away. Where do you throw it? In a bin. Oh, I think you just like alley-oop, throw it in the bush. No, you throw it in the bin. Oh, lucky we spoke about that. Yeah. So there's options to do it outside, inside, you know. We're missing the sunset, we need to go. And Alright, wrap it up. So you go out and pee, or you sit down and pee. And I just show you how to do it, and then we empty it. Well, thank you so much for that presentation. You're welcome. Of van and now life. we celebrate this shit talk with some champagne. Thank you so much. I have 2 hands, but thank you. Alright, bye. Okej gänget, god morgon från min absoluta favoritplats i Spanien. Caminito del Rey, det här såg ni i en annan video. Det är helt magiskt här. Men självklart så förföljer ju molnen mig. Så det är väldigt blåsigt och molnigt här. Det står till och med på appen att det är strålande sol och ingen vind. Ja men ni ser ju, jag hoppas att ni till och med hör mig. För att det liksom alltså sätter jag micken här ute så är det lite väl vindigt för att prata. Så att speak, leave it! Mandy, no. Hon har fått någon dille för napkins. Alltså vita servetter typ. Okej, så idag så ska vi göra en liten speciell sak. För det är nämligen så här. Jag känner att min hund distraherar mig lite nu. Mandy, kom in. Gud, ja. Det är nämligen så här, vi kollade på en film igår, min favoritfilm som heter Peaceful Warrior. Och den här filmen är liksom, man behöver vara öppen för kanske den här lite mer spirituella sidan. Man behöver vara öppen för saker som kanske inte alltid har en fulländad explanation. Och att liksom, ja, det är väldigt svårt. Antingen så hatar man den filmen eller så älskar man den filmen. Nu ska jag så här på grund av vinden. Så vi kollade i alla fall på den filmen, för jag har berättat väldigt mycket om den för Tim. Och jag tror att jag typ har pratat om den i säkert, gud hur länge har vi känt varandra? Över 3 år. Och jag tror säkert jag har pratat om den filmen i över 3 år. Men han har liksom inte sett den än. Så nu var det så här, har du sett den? Nej, okej, då kollar vi på den. Så vi kollade på den igår. Och den handlar väldigt mycket om liksom att vara närvarande, att vara i nuet, att inte vara i det som har hänt eller det som kommer hända, utan bara här och nu. Och jag vet inte om ni har sett den här, men den här tatueringen där, here now this moment, den är från den här filmen. För att det är liksom frågan så, okej, vart är du, vem är du, och what time is it? Och så är det liksom, ja men jag är här just nu, och liksom det är det här, this moment. Så den filmen är väldigt liksom inriktad på det, vilket jag tycker är väldigt häftigt och väldigt viktigt. För det är så himla lätt idag att bara vara, åh jag älskade det här och det här hände innan, eller åh imorgon ska jag göra det, eller nu ska jag göra det, eller åh nästa vecka eller nästa år eller nästa sommar. Bara, men hallå, skit i det, livet är här och nu. Vad är det som händer här nu? Det handlar inte om att man inte ska kunna göra planer och planera grejer och vara stolt över det man har gjort, utan det handlar om att inte konstant vara någon annanstans, utan faktiskt, vad är det som händer just nu? Och uppskatta det, att okej, den här fantastiska utsikten med havet är helt magisk. Att känna vinden, att känna dofterna, att känna, du vet, såna här grejer. För det är så himla lätt att bara, jag önskar det var så eller så eller så, eller som jag klagar över dålig väder. Men att faktiskt bara embrace it. Och det är väldigt, väldigt häftigt. Så, vi har en utmaning idag som vi har bestämt gemensamt här.
Och det är att vi ska försöka vårt absolut bästa att vara helt och hållet i nuet idag, under en dag. Vilket innebär att om vi börjar prata om det förflutna så måste vi påminna varandra. Om vi börjar prata om någonting vi ska göra sen så måste vi påminna varandra. Så att idag finns inga planer. Eller ja, vi ska väl äta mat och grejer liksom. Men det är liksom inga planer. Utan idag ska vi faktiskt göra vad vi känner för. Men vi ska också vara närvarande i det sätt, alltså hur vi pratar. Vilket kommer bli jättekonstigt för det är så här, vadå, vad ska vi prata om? Hur känner du just nu? Hur mår du just nu? Jag har ingen aning. Så det ska bli väldigt, väldigt spännande. Så jag tänker att vi sätter igång. Och just nu så känner jag faktiskt att jag skulle behöva röra på mig. Så jag tänkte att jag ska ta en promenad så får vi se om han vill hänga på. Mandy kände nog det också, tror jag. Men hundar är ju väldigt bra på att leva i nuet. De tänker inte riktigt på vad som hände igår eller vad som ska hända imorgon, för de vet inte det. Så det är faktiskt en fantastisk grej att tänka på. Så it's a day of living in the moment. Så nu kör vi. I just told everyone that we're gonna live in the moment today. You're not living in the moment right now. Damn it, but do you know what I feel like doing right now? What do you feel like doing? Taking a walk. I feel like taking a walk also. Okay, Mandy also feels like taking a walk. So can we go for a walk? Let's go. Okay, good. Jag bröt det direkt. Började planera om vad jag skulle laga till lunch. Att vi skulle sitta här ute och käka lunch. Det här är skitsvårt. Okej. Let's go. Okay, Australia. How do you want your coffee? How do you feel like having your coffee like right now? I feel like Like having right in this my moment. coffee right now with a bit of honey and milk. A bit of honey? Keep them away. A bit of honey and milk. If that's okay. No. Keep them away from me. Ah, come on. You deserve a cookie. You've been walking for like 10k. Okay, I'm not gonna do this. You do your coffee because everyone do their own coffee. Fantastic. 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 Are you German? I don't know, I'm just trying to... I keep hearing you talk, so I'm just... Whatever. Ja, men det låter ju mer som tyska när du pratar, inte svenska. Sven. Du är Sven, ja, men du säger det med Sven. Sven istället för Sven. Sven is nine to the stinken. What's up with the German? You have to show the camera how you probably eat a ballerina cookie. Swedish style. Ballerina? This is called ballerina. Alright, fine. Oh, it's on! It's on! Alright guys, oh, is this... Hello? Yep. So, I'm going to show you guys how to have a... I think they're called ballerinas. Where's the camera? Is that There, the camera? yeah. There, there it is. How you There. going? Oops, sorry. So, you twist it. Give it a good twist. You know, eat it. Mmm. That's a good ballerina. And then you give it a lick. This is the Swedish style, by the way. And then you eat it. Bob's your uncle. And happy days. Over. Vi har haft den här diskussionen förut. I'm sorry, I don't speak mouthful of food. Hold up. I need to eat something, they're not going to understand me. Vi har haft den här diskussionen förut om man äter ballerinan hel eller om man delar på den. Well, I don't know. Because I had this discussion with my YouTube followers before of Oh, how yeah. to eat a ballerina cookie. Okay. And it's a hot discussion. If you just eat it like it is, or No, if no. you twist it. I already- But you try I both. tried both, and trust me, you got to try the twist. I keep going blurry. Yeah, I know it. Ah! You have to be more in it. Yeah, you got to try. You got to twist it, and it's a lot better. It lasts longer too, so you can really enjoy it. Yeah, back to you, Amanda. Okej, nu ska vi tillbaka till inget planerande. Alltså jag förstår inte hur svårt det här kan vara. På riktigt. Fast jag känner ändå inte att jag liksom tankemässigt är i framtiden eller liksom in the past. Utan det är ändå här och nu. Här och nu. Bra utmaning det här. Här och nu. nu. Precis. Bra. Jag ska lära svenska.
Hörrni, jag har köpt en ny toalett som jag skulle installera igår, men det gjorde inte jag. Så ja. Grejen är så här. Tips till er som ska bygga en van. Jag tog en liten toalett från början för att jag kände så här, men det är lättare att tömma och grejer. Men alltså jag tycker att det är jobbigt för att det är oftast man är på platser där man inte är nära där man kan tömma. Och den blir full ganska fort. Alltså 3 dagar sen är den ju smockad. Så nu har jag köpt en större toa. Plus att den håller på att gå sönder den jag har. Så jag tyckte att det var dags. Så att nu så ska jag öppna upp och installera min nya toalett. Så jävla skönt! Happy girl! Alltså längst man var så här glad över en toalett. Men den är hel och ren och den är mycket större. Så nu behöver man inte göra en deep squat varje gång man ska sätta sig på toa. Alltså så skönt, det blev så majestätiskt. Är det ett ord? Nej, det är inte ett ord. Men det är ett ord nu. Majestätiskt blev det. Det kanske är ett ord. Jag vet inte. Skitsamma! Let's go! Leaving this place, the sun's about to break. You're riding shotgun. The feeling we chase, I'm wide awake. Take me away now. 'Cause I won't go down the same old path again now. No, I've been running out of air, so let me catch my breath. Feeling I've got's making me crazy. If I'm having a good time, don't you blame me. Yeah, this feeling I've got's making me crazy. Making me crazy. So I'm just gonna drive. Okej, jag måste visa en liten härlig vanlife-lösning. Jag har hittat en parkering som inte är liksom den najsigaste parkeringen. Men här står vi. Och så bara, fan jag måste duscha. Så jag satt upp tältet här. Så här har jag precis tagit en dusch. Alltså, hur mysigt? How was your first van life shower? I feel like one with nature. Yeah? Yes, definitely. Look at it. It's beautiful. Okej, men tillbaka till det här med att vara närvarande. How do we think that we how did we do today with being present? Are you asking? Yeah, I'm asking you. I don't think we're being present right now because we're talking about how we did. You're not. That's the problem. I actually think it's like almost, if I'm going to be completely honest, I think it's a little impossible. Impossible? I think it's a little bit impossible to do it all day. Give it a go yourself if you can, but to be actually present in the moment all day is literally impossible because you need, as humans, we need to know what we're going to do in the future, and sometimes we like to talk about the past, about good times, bad times. So to actually say, I feel good right now, I Dad looks good right now, it's literally impossible. So I'm going to conclude this whole thing that we tried with, it's impossible. Wow. Yes. You're not a fan of the word impossible? I'm not a fan of the word impossible, but I'm accepting the reality of our experiment Okay. that we have tried. It's been so much fun. See, right now I'm not in the moment. I'm talking about it like present, past. It is impossible to do all day, in my conclusion. And I kind of agree with that. I'm gonna switch this to Swedish now. But så det är ju liksom, jag tror mer att det är själva tanken att hela tiden vara närvarande, att inte att hitta den här balansen. Och
jag vet inte, ni borde titta på den filmen. Många av er kommer hata den och många av er kommer älska den. För mig har den varit väldigt viktigt. Det såg ni till och med eftersom att jag har en tatuering från den. Men just det här att faktiskt vara mer i nuet. För att det är så mycket fantastiska stunder. Alltså det här till exempel att duscha i skogen och bara stanna upp och bara, alltså jag står och duschar i naturen. Istället för att bara, okej, snabbt duscha här nu, sen ska jag sätta på en film, sen ska jag laga mat, sen ska jag... Alltså vet att hela tiden vara någon annanstans gör ju att man inte stannar upp. Och det är det som jag tycker blir så tråkigt, tror jag. Och jag tror att vi missar extremt mycket fina stunder i livet av att inte vara närvarande. Att våga tömma huvudet och bara våga vara här och nu. Visst att man planerar framåt och sånt också, men jag menar, även om man har en fullspäckad plan eller en fullspäckad dag, att göra varje sak i här och nu. För då tror jag att den också blir mycket, mycket bättre. Och jag menar, jag kan säga att det har varit en av de bästa grejerna med att jag har flyttat utomlands eller rest mycket. Att när jag väl träffar mina vänner, till exempel hemma eller som jag passerar eller familj eller sånt, och bestämmer mig för att träffa dem på en middag eller en lunch eller en promenad eller någonting, så är jag 100% närvarande. För att det är ingenting jag tar för givet eller någonting som bara ska snabbt hinnas med och da. Utan då är jag där. Jag är inte på min telefon när jag äter middagen, utan jag är där. Och det finns vissa kompisar som är så här, jag hatar att jag aldrig är på telefonen för jag kan inte se en story med dem. Men jag är närvarande. Och det är det som är så fantastiskt. Så att en liten utmaning från mig, eller från oss, till er. Och ja, det var väldigt spännande att testa, kan jag säga. Väldigt svårt. Så skriv gärna i kommentarerna om ni är med på att testa det här och era erfarenheter. Eller om ni har gjort någonting liknande. Och kommentera gärna om ni har sett filmen. Nu ska jag få i mig typ en avokadomacka till middag. Jag är så trött. Jag tror att vi har gått typ nästan 2 mil idag. Och sen ska jag sova. Och imorgon så blir det Tarifa. Så godnatt. Och det jag glömde säga var, oj kolla, jag har en fläck där på min tröja. Det var att det här var allt för den här veckans video. Och nästa vecka så kommer ni få vara med på en live. Så jag tänkte, eftersom att det är ganska många som ändå är lite så här, fan 9:00, det är lite tidigt. Så tänker jag att nästa vecka så kör vi en live 11:00 på förmiddagen. Så nästa vecka 11:00, se till att ställa klockan, se till att vara redo med dina frågor. Så tar vi en förmiddagskaffe tillsammans och svarar på alla frågor och har det trevligt i världen. Och sen veckan efter det kommer ni få fortsätta följa med på en väldigt spännande resa tillbaka mot Portugal. Och jag kanske även ska ta ett flyg någonstans. Ja, men det kommer hända ganska mycket nu. Så se till att inte missa nästa vecka. Ställ alla dina frågor. Häng med in på Vanlife. Och så hoppas jag att du får en fantastisk dag. Tack för att ni tittade. Och glöm inte gilla, klicka subscribe och kommentera. Hej då!